God morgon, klockan är typ 10 tror jag. Eller 9, jag vet inte. Men idag är det Holi. Idag är det Holi, så happy Holi. Eller igår var det också där. Och idag. Så är det. Så nu har jag på min vit t-shirt, as you can see. Och när ni ser mig efter den här videon så ska jag vara full med färger. I hope. Och jag kommer få på ansiktet också, en look. Look what happened. Alltså, hallå. Anyways, I'm gonna enjoy this day today. So, and you guys are going to be with me. Hello. Hello. Happy Holi. Happy Holi. Happy Holi. Deepika. Så jag sa ju till er, nästa gång ni ser mig så är jag full av färger och ni såg när de kastade färg på mig. Och det var jättekul. Jag ska spara den här. Oh,
ਇਹ ਨਹੀਂ ਜਵਾਨ ਬਣੀ ਨਹੀਂ ਉਹ ਮੈਂ ਪਹਿਲਾਂ ਪੋਲਾ ਕਰਦਾ ਸੀ ਹੁਣ ਮੂਵੀ ਕਹਿੰਦੀ ਇਸਨੇ ਬੈਠੋ ਲਗਾਏਗੀ ਨਾ ਮਾਈਕ ਫੇਰ ਚੁੱਪ ਹੋ ਗਏ ਸਾਰੇ ਗਾਓ ਗਾਓ Good morning. We're waiting for to check in and come at, let's see, how much is the clock?